Jag behöver ha flera kameror till de dolda delarna på min anläggning och här har vi en variant som går via wifi. Undrar om just de här kan vara ett bra alternativ för mig. Hej och välkommen till Kent 2.0. Och det är jag som är Kent. Ja, jag vet att det var länge sedan, att det är 6 månader sedan som jag släppte en video sist. Men ni vet ju säkert också att ibland kan det ju hända saker i livet som gör att planeringen blir liksom lite omkullkastad. Men nu är jag tillbaks och ska väl sätta igång med min lilla bana. Då börjar jag, tycker jag, med de här kamerorna. För det är det dagens avsnitt kommer att handla främst om. Jag köpte ju då ett antal sådana här kameror. Och de är ju trådlösa, det är ju jättebra. Därför att då behöver man ju inte ha mer än en strömmatning till dem. Men det jag inte hade en aning om, det är ju att om man ska koppla in flera trådlösa kameror i samma nätverk, då kan det bli lite problem för routern. Den orkar liksom inte med all den trafiken som blir från samtliga kameror. Så därför så hände det konstiga saker. Jag fick såna här korrupta nätverksfel och sånt där. Och då gick det liksom inte nå kamerorna på annat sätt än att återstarta dem och återstarta systemet helt enkelt. Nu finns det ju säkert möjligheter och man skaffar routrar som är lite snabbare. Mer effektiva. Det är mycket möjligt. Det finns så många olika saker att välja på. Men nu gjorde inte jag det. Utan jag provade de routrar jag hade här. Och pröva att separera de här kamerorna ifrån allt annat. Men det spelade ingen roll. Det vart korrupta nätverksmeddelanden så att säga hela tiden. Så då bestämde jag mig för att jag måste göra någonting annat. Det var en sak till också. Och det var ju det att det som också gestaltade, eller det som hände med de här kamerorna, det är att när de fungerade, så till en början så tyckte jag att de reagerar ju väldigt bra. Men efter ett tag, då vart det nästan så att det vart nästan lite för lång fördröjning ifrån så att säga det som då skulle exponeras tills jag såg det på bildskärmen. Vilket inte är bra om jag ska använda de här till dolda spår. Jag vill ju inte att tågen ska passera den punkt där de ska stanna till exempel. För jag kan inte se dem i de dolda spåren. Det är ju därför jag skulle ha kamerorna. Så då kom jag på det att om man skaffar trådbundna kameror istället, då innebär det att då skickas signalen direkt till någon typ av centralenhet som får distribuera ut det där liksom då i samlad form på en bildskärm. Och jag köpte i alla fall en sån sats. Och det som är det är ju att de här är ju ganska billiga. De kostar ju alltså runt 150 kronor styck. Så man kan inte heller ha så höga förväntningar utav en kamera i den liksom prisspannet. Men samtidigt så är jag lite grann så här att men det finns grejer som är billiga. Försök att få dem att fungera först. Eller rättare sagt kolla om de fungerar först och sen försöka att se om det går att göra någonting mer. Nu har jag gett upp de här. Och jag köpte ett billigt system med 4 stycken trådkameror. Och jag vet inte, men
det ser åtminstone relativt professionellt ut trots priset. De har ju läst lite recensioner också, för man gör ju det när man köper grejer. Och där var det väl någon som inte var så jätteförtjust och lycklig. Därför att de hade råkat ut för att efter någon dag så slutar systemet att fungera. Men det kanske var bara just deras system. Det är ju ingenting som kanske behöver vara att det gäller för alla. Så att jag kände det att jag köper helt enkelt en sån där sats med 4 kameror och centralenhet. Och det ingår det kabel, allting ingår. Så provar vi det istället. Och det är väl det som är dagens program, skulle man kunna säga. Installation av nya kameror och titta hur det fungerar. Och testa. Så att... Men jag tänkte så här att jag ska väl göra som alla andra gör någon gång ibland. Göra en sån här unboxing-film. Så ni får en unboxing först. Sen kommer själva installationen som jag gör. Och den innefattar ju också, inte detaljer helt och hållet, men ni ser vad det är för någonting som man behöver göra sen man har monterat de här kamerorna och anslutit till den här centralenheten och anslutit tvn, så ser ni ju ytterligare vad som ska göras, eller jag berättar ju om det förresten. Så ni kommer att märka det. Så att om det låter intressant, följ gärna med och titta på det.
När du har slagit igång maskinen första gången så är det en del konfiguration som ska utföras. Det brukar ju vara så. Och just i den här maskinen så ska man börja med att välja språk. Men här fanns ju bara engelska att välja på, så att då väljer jag det. Det fanns fler språk naturligtvis, men inte svenska. Sen så ska man välja ett lösenord. Och det ska man ju naturligtvis skriva in 2 gånger. Som det brukar vara också. Sen om det är så att man ska koppla in den här mot nätverket, så ska man ju dessutom ha lite IP-nummer och IP-adresser och såna här saker. Det är ingenting som jag tänker bry mig om just nu, utan jag kommer att bara använda den här lokalt nu. 4 kameror ska visa på bildskärm, ingenting annat. Sen kan det ju hända att jag lägger till så att jag kan även ha någon typ av övervakning via nätverket då. Sen går det ju, om man vill, koppla in en hårddisk i den här. Jag köpte ju en utan hårddisk, men det går att koppla in en hårddisk om det är så att man vill spela in till exempel vad kamerorna visar. Hittills har jag inte haft strömmen till kamerorna ansluten, men det gjorde jag nu, och då får jag direkt upp kamerorna på bildskärmen. Just den här layouten som är på bildskärmen just nu, den kan man ju ändra på. Jag har ju inte läst speciellt mycket, du vet, det är ju inte manligt att läsa en manual, utan jag vill ju liksom testa mig fram, klicka runt och kolla. Och då kan man ju då välja lite olika modeller. Man kan till exempel välja att bara se en enda kamera. Eller så kan man ju välja att se alla kamerorna till exempel lika stora. Man kan dela upp det i olika typer och former av rutnät och så vidare. Ja, en hel del av de sakerna som jag tittade runt på här, var ju mest bara för att bekanta mig med den här maskinen. Nu tar jag och kollar hur man ändrar layout, och här har vi den bilden som jag känner att jag kommer nog att använda mest. Att jag kommer att kunna se 4 kameror samtidigt. Så det är väl den lösningen som förmodligen är den lösningen jag kommer att använda. Men det är ju lätt att ändra, det är ju bara ett klick bort. En grej som jag glömde säga, det är det att till den här maskinen så följer också med en mus. Så att jag navigerade nu på den här bildskärmen med musen helt enkelt. Som är kopplad till den här centralenheten. Ja, jag var tvungen att testa att koppla in en kamera till såklart. För att helt enkelt kolla att allting är i sin ordning. Och det verkar ju vara. Så att nöjd är jag helt enkelt. Förmodligen så kommer de här kamerorna att behöva justeras en hel del sen, även när jag har skruvat dit dem. Så att men det kan man ju göra efteråt, det spelar ju ingen roll. Just nu så är det bara viktigast att få dem att fungera. Kablarna till kamerorna väntar jag med att hänga upp tills jag har testat allting. Så att jag slipper riva ner det jag nyss har satt upp. Jag vill också passa på att berätta att kamerorna var väldigt lättsamma att montera. Och dessutom väldigt lättsamma att justera också. Det är en väldigt smart lösning med den där typen av hals de har valt.
Ja, nu har ni ju fått sett då vad jag har gjort den närmaste tiden som har varit. Jag lovar ju nu att det kommer inte ta 6 månader till nästa film jag släpper. Men jag vet ju inte alls hur den här hösten kommer att se ut. Men jag är övertygad om att det kommer i alla fall vara ett antal filmer innan det blir jul i alla fall. Det är jag övertygad om. Och jag vill upprepa det jag sa förut. Det här är alltså enkel och billig kameralösning som jag absolut inte har en aning om vad det kommer att bli framöver, hur länge det kommer att hålla eller om det kommer att kanske helt och hållet brinna upp. Vem vet? Men det är billigt och funkar det, ja men då är det ju en bra investering. Okej, vi ses nästa film.